Så jag och Sara har precis köpt en lägenhet här i Blackeberg. Det var en jättefin lägenhet som är byggd 1952. Och vi är tredje, så det sägs att arkitektens lite grejer som vi vill renovera upp, lite ytskikt och så. Och jag tänker att det blir lite kul med så här en före- och eftervideo. Så att jag gör den nu och sen så tänker jag att typ 2028 kanske så kommer en ny rundtur och så får man se före och efter. Så häng med, jag visar er runt. Ny lägenhet, ny drönare. På kartan här nere i hörnet så kan ni hålla koll på vart vi är någonstans. Vi börjar med köket. Men först fyller vi på lite kaffe i kaffehörnan här. Vi har både bryggkaffe och kapselkaffe. Skåpen är vi väldigt nöjda med. Klassiska 50-tal original med skjutskåp. Men man behöver ibland en pall om man ska nå högst upp i skåpluckorna där uppe. Men det är helt okej. Gasspis. Lite coolt tycker jag. Får se om vi har kvar den eller om vi skaffar en som vanlig el. Matbord med fint fönster. Lite utsikt. Väldigt bra insyn är det från grannarna däremot. Vi går vidare till kontoret som är lite mitt rum. Sara väljer att jag får göra lite vad jag vill med inredningen här. Så det är mer praktiskt. Här har vi datorn. Det är Where the Magic Happens. Här redigerar jag film och allt det där. Mittemot har vi ett bord som är en sån skön arbetsyta. Garderoben med friluftsgrejer och lite hobbyprylar. Gå vidare. Den här nya drönaren är, trots att det är en mini, så är den lite större än Mini 2. Så jag var lite nervös i alla dörrposter när jag skulle igenom. För det var inte jättemycket marginal för propellrarna. Då är vi åter i hallen. Här har vi som litet utrymme där man kan hänga jackor. Så har vi jättebra garderober för förvaring. Badrummet är litet. Vi har en toalett och en toppmatad tvättmaskin. Och dessutom ett badkar. Ja, inte mycket mer att se i badrummet. Vi går vidare. Nu är vi tillbaka i hallen. Så tar vi oss in till sovrummet. Här har vi en sängkant och en mycket ömtålig lampa som man inte vill komma nära med propellrarna. Men fin är den ju. Intressant här är att alla garderober i lägenheten har en nyckel eller ett lås. Och det är samma nyckel till alla garderober. Så att egentligen skulle man lika gärna kunna ha en dörrknopp. Alternativt att man gömmer alla nycklar. Så jag vet inte om det finns någon praktisk anledning eller om det bara är för att det ska vara estetiskt. Vidare genom hallen så tar vi oss till det sista rummet som är vardagsrummet. Det här är det första som vi ska renovera. Vi ska göra om väggarna och måla taket. Golvet är vi väldigt nöjda med så det kommer vi behålla såklart. Fönster på båda sidorna av lägenheten. Känns också lite roligt att det är ljusinsläpp från båda hållen. Balkongen är stor, även om det kanske är svårt att se från den här vinkeln. Så får man lätt plats med matbord och blommor och allt möjligt. Ja, det var allt för oss för nu. Så hörs vi igen om 5 år och ser hur det ser ut.